slammen ner I vattnet. Eller, vad tror du längst? Ja, det är nog inget större. Ja. Ja, det är inte så mycket bättre kanske, men inte bättre var det. Riksväg 40, det är 100 väg. Och vi får gå så långsamt. Ramlar, ja. Linkan skulle inte skälla på den. Ja, det är svag is här. Jag tror också. Ja, men va? Sådana, ja. Han är inte så van. Det är hästar, gumman. Ja, Linken, är det jobbigt? Nej, inte jobbigt alls. Jag ska ha hästar. Hästar ska jag. Mycket roligare den vägen. Hästar ska jag. I konkurrens så hämtar han med pinnen. Det där är nog bästa vägen. Vad du gör i krånglig om han. Du ser inte botten. Nu. Duktig dig, gumman. Duktig dig. Hej, Linka. Hämta den med pinnen här. Så inte närheten av någon. Nu blöter du ner svansen också. Jag vet inte om det var rätt. Här är pinnen.
Där var pinnen. Nej, men det funkar inte. Och vad ren du kommer bli, Link. Det är fint här. Jag förstår varför det här stället är populärt. Pinne att stå på. Nej. Nej, det var ingen bra pinne att stå på. Det är snopinne. Dränka mig kanske. Smidig som få. Min pinne. Ja, du tycker det är skönt, Link. Hej gumma, vill du ta dig upp där? Ammo, det finns lättare ställe. Ammo, ja gumma, ja precis, det är klart. Du låter inte lika snabbt, ja. Jag kan inte busa, gubben. Jag blir hos... Jag vill inte. Varför har vi hjälpt upp dem? Kan inte. Så en gång till. Ja, du är bättre än vad jag gör. Du vinner den tävlingen. Du är duktig då. Gullig. Mm. En gång till.
Vad sa du? Jag säger det igen då. Matilda?